hands lifted high to the Holy One. We beseech you, let your kingdom come. Oh, to see glory come, oh, to see your will be done. Standing here, surrendered, Lord, we pray. Oh, to see glory come, oh, to see your will be done. Standing here, surrendered, Lord, we pray. The time to favor Zion has come. Incline your face toward her. Rest your hand upon her. Your promise made will come to pass. For the time to favor Zion has nations gather to
Så där var roligt att ni har hittat hit till vårat Israelseminarium allihopa. Innan vi släpper på Filip och Johannes så skulle jag bara vilja veta att det funkar. Om vi får någon liten koppling mellan er. Jag har kommenterat lite. Det är 20 sekunders fördröjning, men jag vill bara vänta så jag ser att någon av er som tittar gör en kommentar. Jag ser att det är några stycken som är inne, vilket är jätteroligt att ni har hittat hit. Så vi ska se om vi bara får någon kommentar, en tumme upp eller vad som helst, så vi bara ser att vi har något liv där ute. Ingenting än, men det är ett gäng som kollar i alla fall. Titta, där hade vi en liten applåd, vad härligt. Då tror jag att det funkar i alla fall att ni som tittar hör bra. Då säger jag varsågoda, Filip och Johannes. Tack så hjärtligt. Vilken glädje det är att ha en Israelhelg i församlingen Agape. Och vi har ju glädjen att ha besök av Johannes Bartel, även om det inte är i riktigt kroppslig bemärkelse på det sättet så vi inte kan resa och samlas på vanligt sätt. Utan han är med oss med hjälp av internet. Men vi är glada för det. Och jag skulle vilja säga att Johannes, if we can go back to the first page because I wasn't able to say anything about that. Vi har en skylt här som ni ser om ni vill vara med och ge till församlingen Agape, och den här helgen så använder vi en del av de pengar som kommer in just till att förse nyanlända judar som har kommit till Israel och måste sitta i karantän, att förse dem med matcheckar och matpaket. Så det är verkligen behjärtansvärt. Så här ser ni bankgironummer och swishnummer, och vi kommer att visa den här skylten också i slutet av seminariet. Det är ju upplagt på det sättet att vi har 2 stycken seminarier och vi har en liten paus emellan. Så ladda nu och var med och lyssna på det som Johannes från Tyskland ska dela. Jag skulle också vilja att vi ber innan jag lämnar över till Johannes. Så Herre, vi kommer inför dig nu. Och vi tackar dig för att vi får bara komma och tala om Israel. Och tala om det stora som du gör. Du som är Herre över himmel och jord. Du är det som samlar det judiska folket. Du är det som återupprättar Israel. Och det är du som ställer i ordning saker och ting inför din ankomst, Herre. Så därför vill vi tacka dig för det här tillfället, den här helgen. Och vi vill bara välsigna Johannes och be att du smörjer honom i Jesu namn. Tack för att du hör vår bön. Amen. So, Johannes, you are most welcome to share what the Lord has put on your heart for these 2 seminars. So please go ahead. Thank you very much, Philip. Thank you, Carolina. And also for the church, for the Agape Church, to invite me today to share with you. It is a great privilege. I've visited your church 2 years ago, and it was great to be with you in a service, and that we can have this seminar now via internet. Isn't it a great opportunity? Yeah. Of course, so, I would personally prefer. You have to translate. I need to translate, so I told you two more. Sorry, I forgot about it. Så Johannes säger så här: jag är tacksam för att vara med här. Tack Filip och tack Carolina för hjälpen att ordna det praktiska här. Tack också till församlingen Agape. Jag besökte ju församlingen för 2 år sedan. Och jag hade så gärna velat träffa er på riktigt, men det går ju inte nu. Men vi är ändå glada för den här möjligheten som vi har idag. And so I'm living in Germany. I'm married and we have 3 children. Jag bor i Tyskland, jag är gift, vi är gifta och vi har 3 barn. Our daughter lives in England, our oldest son in France, and our youngest with 22 years is still with us. Så vår dotter är gift och bor i England, och vår äldste son bor i Frankrike, och vår yngste son som är 22 år gammal bor hemma hos oss.
And I've placed here the title God's Faithfulness. Och jag har skrivit som rubrik Guds trofasthet. Because if we speak about Israel, we learn so much about God's character. Det är nämligen så att när vi talar om Israel så får vi veta så mycket om Guds karaktär. And one thing we learn so much is that if God makes a covenant, he always keeps his word. Och en av de saker vi kan få lära oss är att när Gud ingår ett förbund så håller han det han lovar. And there are so many scriptures about Israel which are still being to fulfilled, or which are fulfilled in our days before our own eyes. Och det finns så många bibelord. En del har blivit uppfyllda och en del håller på att uppfyllas inför våra ögon. And I would like us to read from Jeremiah 31 verse 10. Och vi läser från profeten Jeremia kapitel 31 och vers 10. Där står det: Hör Herrens ord, ni hedna folk, och förkunna det i kustländerna i fjärran. Säg, han som skingrade Israel ska också samla det och bevara det som en herde bevarar sin jord. So here God says there will come a time where Israel will return to their own land. Så Gud säger ju här i det här bibelordet att det kommer en tid då han ska samla Israel igen. And it even says that the nations should hear this word and that we should declare it in the nations. Och han säger till och med att länderna, nationerna ska höra detta bud och att de ska förkunna det överallt. And that's what we are doing with the seminar. We declare that God is bringing his people Israel home to their land. Och det är ju precis det vi gör med det här seminariet. Vi proklamerar att Gud hämtar hem sitt folk till Israel. And I would like to give you a little bit from my personal testimony. Och jag skulle vilja ge lite grann ett eget vittnesbörd om mitt liv. And here I place some phrases. The first is, what do I have to do with Israel? Och det första handlar om vad är det jag har haft med Israel att göra? Because like I grew up even after becoming a Christian, after I gave my life to the Lord, without any information about God's plan with Israel. För när jag växte upp och till och med när jag blev troende i unga år så lärde jag mig ingenting om Guds planer för Israel. Of course, I knew there is a land called Israel, but I have not understood that it is a people where God speaks about in the Bible. Jag visste ju förstås att det fanns ett land som heter Israel, men jag kunde liksom inte koppla ihop det till allt det som står i Bibeln om Israel. Actually, I grew up in a church which has over hundreds of years this teaching that since Christianity is on the planet, God has finished with Israel. So it's nothing for us to really care about Israel, because now is the age of the church. För jag växte upp i en kyrka som egentligen i hundratals år har undervisat på så sätt att nu är det kyrkan som gäller. Att Gud bryr sig egentligen inte om Israel, utan nu är det församlingens tidsålder. But of course, this teaching brings us in a lot of problems, because it would leave God to be a liar, because many promises about Israel are not fulfilled yet. So if Israel doesn't play any role, then God would not be trustworthy. Och det leder ju till problem om man har den tanken eller den föreställningen. Därför att då gör man ju Gud till en lögnare. För det finns så många löften i Bibeln som ännu inte har uppfyllts. So for me, as a pastor and being very active in the church ministry,
I always ask question, how does teaching about Israel also affect our building of the church? Is there any relation? Och som pastor själv och är engagerad i att bygga församling, så jag har alltid ställt mig frågan om vad har Israel och på vilket sätt påverkar Israel hur vi ska bygga kyrka. And I found out that if I start to teach about Israel, people's relation with the Lord are getting deeper, because they learn to really trust in God that He completely fulfills His promises. Och jag har lärt mig eller upptäckt att när jag talar på det här sättet så är det som att människor fördjupas i sin tro och de blir stärkta därför att de förstår att Gud verkligen är trofast och uppfyller sina löften. And one very important aspect, if we speak about Israel, especially for me as being a German, is a whole topic of reconciliation between nations, but also between Christians and the Jewish people. Och något som också har blivit så angeläget för mig, det är detta som handlar om försoning mellan länder, men också mellan den kristna kyrkan och det judiska folket. I mean, you all know what the Germans did to the Jewish people, which the climax was, of course, Shoah, the Holocaust, where we killed 6 million Jews. Och vi känner nog alla till Tysklands gamla förflutna när det gäller förhållandet till det judiska folket och förintelsen då över 6 miljoner judar mördades. And I grew up in a city in Germany called Nuremberg, which is very famous for the Nuremberg trials, but it was also famous for the Nuremberg, so-called Nuremberg laws. Och jag växte upp i en stad i Tyskland som heter Nürnberg, och den är ju känd både därför att där hölls Nürnbergrättegångarna efter andra världskriget, men den är också känd därför att där skapades de här Nürnberglagarna i Tyskland under nazitiden. And this Nuremberg laws were made on the 15th September 1935, as stating that Jewish people have not more the same rights like German people. Och de här Nürnberglagarna som trädde i kraft den 15 september 1935, de uttalade att det judiska folket inte har samma rättigheter som tyskarna. Actually, it took away a lot of even basic human rights, and it gave the legal foundation for the persecution of the Jews in the Nazi time. Och vad de gjorde också var att de på något sätt förminskade judarna som folk, och de tog bort deras mänsklighet och underlättade på det sättet allt som hände senare under förintelsen. And exactly 50 years after the Nuremberg laws, at the 15th September 1985, we had a very large gathering with thousands of believers and with Holocaust survivors, and we as representatives of the church asked the Holocaust survivors of forgiveness, especially concerning the laws. Och på dagen 50 år senare, den 15 september 1985, så var det en väldigt stor samling i Nürnberg, med tillsammans också, det var kristna, men också med inbjudna företrädare från överlevande från förintelsen. Och där så bad vi om förlåtelse till dessa. And there I really learned how important it is that we confess even things where we were not personally involved, but Jewish people, of course, they lost so many. Almost every Jewish family lost a relative, so it is very important we bring these things to the light. Och där lärde jag mig också hur viktigt det är att vi bekänner synd, även sånt som vi personligen kanske inte har gjort oss skyldiga till. Därför att det får för fram detta mörka fram i ljuset så att vi kan ta itu med det och också be om förlåtelse.
And this creates an atmosphere where really reconciliation can happen if we confess even past sin. Och detta frambringar en atmosfär som gör att vi kan försonas och förenas och bli ett. Och det är ju så angeläget. Well, since this event, I always had in my heart that one day I want to go to Israel, but not for holidays, but something really God has prepared for me in Israel. Och ända från den tiden så hade jag den här längtan i mitt hjärta att besöka Israel. Inte som turist eller bara på semester, utan för att göra någonting för Israel och folket. And when I was praying in my personal devotional time in the autumn 1990, it was very clear that God spoke, now go to Israel. Och när jag i min egen kammare bad till Herren då på hösten 1990 så upplevde jag så starkt ifrån Gud att nu ska du resa till Israel. And the next day or only a few days later I found in my letterbox an invitation to come to a prayer meeting in Jerusalem in January 91. Och bara någon dag efter det så fick jag ett brev på mail som bjöd in mig till en bönesamling i Jerusalem i januari 1991. And the photo we see here, I took at this prayer meeting because the night when we started the prayer meeting, the Iraq was starting to attack Israel with missiles. Och det här fotot som jag tog då den första kvällen i konferensen, det var det på den här tiden därför att Israel befann sig under attack ifrån Irak under första Gulfkriget. And we were not allowed to leave the hotel, and there were around 120 intercessors, and while we were praying during the whole Gulf War, God called us very clear. You Christians, you start to help Jewish people to return home to Israel. Och under den här konferensen, för under hela tiden så fick vi inte lämna hotellet och var vi tvungna att ha masker på oss. Och då sa Gud så tydligt till oss som kristna, nu ska ni hjälpa mitt folk att återvända till Israel. And that was what we say very often, the start of the ministry of Ebenezer Operation Exodus. Och det var det som var själva startpunkten för Ebenezer Operation Exodus. A few years later, while I was a missionary in Spain and pastoring a church, I was also leading Ebenezer Operation Exodus in Spain. Och under några år senare så var jag pastor i en församling i Spanien. Och tillsammans med det så hade jag också ett ansvar för Ebenezer i Spanien. And then I got this letter, which you see here displayed from Cuba. It's first time in my life I got a letter from Cuba. Och då fick jag det här brevet som ni ser här på bilden från Kuba. Det är det första brevet jag någonsin fick från det landet. There was a family with over 20 members asking me to help them to come to Israel because they found out they have a Jewish forefathers. Och det var från en familj med över 20 medlemmar som hade kommit underfund med att de hade en judisk förfader och de ville ha hjälp att åka till Israel. And it was great. After some years I could meet them in Israel, and since then we could help many families personally, which I met, and that was for me as a German really such a privilege. Och flera år senare så mötte jag dem i Israel och kunde liksom knyta an igen till dem. Och på det sättet har vi fått vara med personligen och hjälpa ett antal personer att ta sig till Israel. And about 10 years ago, we were asked if we would not be willing to move back to Germany to work full time in establishing Ebenezer in Germany and to help Jewish people from Germany to return to Israel. Och för ungefär 10 år sedan så fick jag utmaningen och frågan om jag skulle vilja återvända från Spanien till Tyskland
och arbeta heltid med Ebenezer för att bygga upp arbetet i Tyskland och hjälpa judar ifrån Tyskland att göra aliyah. So that's why I'm here in Germany now and traveling around and try to raise support to help Jews from many countries, not even only from Germany. Och det är därför som jag nu bor i Tyskland, men jag reser ju mycket till olika länder för att uppmuntra människor att engagera sig för detta arbete. When Ebenezer started, we understood that the Bible says that God calls non-Jewish people to help the Jews coming home. And at the first years, we operated a lot of ships, and that was Isaiah 49:22, one of our main verses. Och redan från Ebenezers början så talade Gud om att han skulle använda icke-judar, alltså kristna från olika länder, för att hjälpa det judiska folket tillbaka. Och då i början fick vi också vara med och hjälpa många att komma tillbaka med båt över Svarta havet och Medelhavet till Israel. So you just see a little video clip of more or less how we started at Ebenezer. Här kommer det ett litet videoklipp där vi får se hur det var där i början av Ebenezer. Thus says the Lord God, Behold, I will lift up my hand to the Gentiles, and set up my standard to the peoples. And they shall bring your sons in their arms, and your daughters shall be carried upon their shoulders. A literal fulfillment of this thousands years old prophecy. Och det här var ju faktiskt en bokstavlig uppfyllelse av den här profetian från Jesaja 49, och jag läser dem, I'll just read those verses, där Herren säger, så säger Herren Gud, se jag ska lyfta min hand till folken, resa mitt baner för hedna folken. Då ska de komma med dina söner i sin famn och bära dina döttrar på sina axlar. Och detta går ju i bokstavlig uppfyllelse inför våra ögon här. Yeah. And there are different words which the average Christian may not know. I want to explain to you, which you will find a lot in Israel, like on this photo, which I took last year at the Ben Gurion airport. Och jag tror det är dags för mig att också kanske förklara en del ord som har hebreisk bakgrund och som används mycket i Israel, så att, och ni kan se det också på den här skylten. Here you see as this young lady is having a sign saying our dog is making aliyah and our parents too. Och här står en flicka med det här stora plakatet och säger så här: vår hund gör aliyah och våra föräldrar också. So there's one word we always use, and that's the word aliyah. Och det är ju ett ord som vi använder hela tiden, och det är ordet aliyah. So what does it mean? Today it means the immigration of Jews out of the diaspora to Israel. Och betydelsen av det här hebreiska ordet är att judar immigrerar från länderna runt om i världen till Israel. Alltså de kommer från förskingringen. But it also has a physical meaning. It just means the ascending to Jerusalem, because to Jerusalem you always have to go up to Mount Zion. Men det har också en väldigt fysisk betydelse. Det betyder att gå upp till Jerusalem, därför att från de omgivande områdena var man tvungen att gå uppåt i berget till Jerusalem. You know, and in the time of the temple, the Jewish people from all over Israel, 3 times in a year, they had to come to the temple for certain feasts. Och under den period då templet fanns i Jerusalem så var ju det judiska folket ålagda att 3 gånger om året bege sig till Jerusalem för att fira viktiga högtider. And the word olim, the next word, is also Hebrew, and it's the Jewish people who make aliyah. Och nästa ord, olim, det är också från hebreiskan, och det betyder judar
som gör aliyah, eller som immigrerar, det är pluralformen. Those are two very important words, aliyah and olim. Så här har vi två viktiga ord i arbetet, aliyah och olim. And it's very interesting if you read what we call Old Testament, the Tanakh, as the Jewish people call it. In the Jewish Bible, it ends with 2 Chronicles 36. And if you read the last verses of 2 Chronicles, it is very interesting what it says there. Och det är väldigt intressant att lägga märke till hur den judiska bibeln slutar, för den har en lite annorlunda ordning. Och där är det alltså andra krönikeboken som kommer allra sist. Och det är intressant att läsa de orden som kommer som de sista orden i den judiska bibeln. So maybe Philip, can you just read as verse 22 and 23? Vi läser kapitel 36 i andra krönikeboken och vers 22 och 23. För att Herrens ord genom Jeremia skulle uppfyllas hände det i den persiske kungen Koreshs första regeringsår att Herren påverkade perserkungen Koreshs sinne så att han över hela sitt rike lät utropa följande, också som skriftligt kungjordes. Så säger Koresh, kung av Persien: Herren, himlens Gud, har gett mig alla riken på jorden, och han har befallt mig att bygga ett hus åt honom i Jerusalem i Juda. Den bland er som tillhör hans folk ska bege sig dit upp, och hans Gud ska vara med honom. So really the last word of the Jewish Old Testament is make aliyah. Så alltså de allra sista orden i den judiska bibeln, talar alltså om aliyah, därför att det finns med i den texten. And it was a command of a non-Jewish king, actually in his times the most powerful man on earth. He said to the Jewish people, make aliyah, go home, go to Jerusalem, build the temple. Och det här var alltså en befallning från den härskare som rådde, som hade mest makt i hela världen. Och han sa till det judiska folket, gör aliyah, ge er iväg hem till Israel och bygg upp templet. So this man really understood God's plan with Israel, and we should be the same. We should understand that God wants his people back home and reconnecting with the land and reconnecting with their God. Så den här kungen, han förstod att vad det var som Gud vill, att Gud vill att det judiska folket ska återvända och att de återknyter sitt samband och sin kontakt med landet. And you know, aliyah has two meanings. It has a physical meaning and it has a spiritual meaning. It means you come closer to your God. And this we find in Ezekiel 36 in the verses 24 to 28, which is a chapter which also speaks about the time we are living in today. So what's here in Ezekiel is happening today in front of our eyes. Så aliyah har ju liksom två innebörder, en fysisk och en andlig. Och att den andliga innebörden, den talar alltså om att man kommer närmare Gud. Och det uttrycks så starkt i profeten Hesekiel i kapitel 36 och från vers 24, där det står på det här sättet. Från kapitel 36. Okay, I'll read it from 36:24. Då står det så här: för det är Gud som talar, för jag ska hämta er från folken och samla er från alla länder och föra er till ert land. Jag ska stänka rent vatten på er så att ni blir rena. Jag ska rena er från all er orenhet och från alla era avgudar. Jag ska ge er ett nytt hjärta och låta en ny ande komma in i er. Jag ska ta bort stenhjärtat ur er kropp och ge er ett hjärta av kött.
Jag ska låta min ande komma in i er och göra så att ni vandrar efter mina stadgar och håller mina lagar och följer dem. One more verse. Vers 28. Så ska ni få bo i det land som jag gav era fäder, och ni ska vara mitt folk, och jag ska vara er Gud. So can you see the connection between the physical restoration and the reconnecting with the God and cleansing of idols and that they come back in this living relationship with God? Ser ni sambandet här, att det fysiska återvändandet leder också till ett andligt återvändande, och där de blir beredda att vara Guds folk. So we will come back later again to this aspect. Now I want to just speak to you a little bit what we have seen in the past now almost 30 years in the ministry. Och vi kanske återvänder till det här lite senare, men nu skulle jag vilja berätta och visa er vad som har hänt under de nästan 30 år sedan Ebenezer startade. So when we started, it was in the time where just the Iron Curtain did fall, where the communist system of the Soviet Union did fall, and Jewish people, the first time after many years, were free to apply to go to Israel. Och när Ebenezer startade, det var ju 91, och det var ju den tiden då Sovjetunionen upplöstes och det blev möjligt för judar att lämna, och då gjorde de det också i stor skala. You know, here on the map you can see the area where millions of Jews lived for generations, and they were not able to think about even to move home to Israel. Och här ser ni på kartan Ryssland och forna Sovjet, och det var ett område där det fanns miljontals judar sedan generationer, och de hade ingen möjlighet att lämna om de så ville. When we started in the 90s, we studied a lot about specific prophecies about the land of the north. Och när vi startade då under 90-talet så var det de här specifika profetiorna som talar om landet i norr. And there are many scriptures in Jeremiah and Isaiah speaking specific about the fact that God will bring them back from the land of the north. Och det finns en rad bibelord där Gud talar väldigt tydligt och rakt på sak om att han ska hämta sitt folk ifrån landet i norr. We cannot read all of them, but maybe let's just read Jeremiah 31 verse 8, please. Vi läser Jeremia kapitel 31 och vers 8, och där står det så här: Se, det är Gud som talar, se, jag ska hämta dem från landet i norr och samla dem från jordens yttersta hörn. Bland dem finns både blinda och halta, både havande kvinnor och barnaföderskor. En stor skara ska komma tillbaka hit. And of course, if the Bible speaks about the land of the north, you're in Sweden, you think land of the north from Sweden, what is it? But of course, God always refers from Jerusalem. If you go from Jerusalem right to the north, you come directly to Moscow. Och då talar ju Bibeln om landet i norr, och det kanske vi som bor i Sverige inte riktigt kan referera så bra till det. Vad är norr om oss? Men här får vi förstå att Gud talar med perspektivet från Jerusalem, och rakt norr om Jerusalem kommer man till Moskva. And you know, this is what we have seen, especially in the 90s and early 2000s, that so many Jewish people from Russia, Ukraine, Central Asia, all these Russian-speaking countries, they came home to Israel. Och det har vi verkligen fått se sedan 90-talet, hur de har kommit tillbaka ifrån alla dessa olika delar av forna Sovjet, kommit tillbaka till Israel. But there's still
many left, and I just have here some information from last year in 2018, how many of this Olim the Ministry of Ebenezer could help. So in 2018, it were more or less 6,500. In 2019, we have seen an increase for over 7,600. Och det här diagrammet det visar hur många judar som Ebenezer hjälpte, dels 2018 och dels 2019. Och då ser vi att det ökade med lite över 1000 personer från 18 till 19. And most of them, as you can see, were from Russia, and the others were from Ukraine a lot, Moldova and Central Asia. Och som ni ser så var de allra flesta från Ryssland, men det kom också många från Ukraina och Centralasien och andra delar av forna Sovjet. Altogether, since we started in 1991, we could help over 185,000 Olim already to help to Israel. Och sammantaget sedan starten 1991 har vi kunnat hjälpa 185 000 judar att återvända till Israel. So last year, with our minibuses and with our teams, we helped an average of just over 20 Olim every day to come to Israel. Så förra året med hjälp av våra team och deras fordon så hjälpte vi faktiskt genomsnittligt 20 Olim, 20 judar att göra aliyah varje dag. But it's not only the transport help, it's also visiting them, for example, helping with food parcels, visit at consul so they can have their documents. And so you see, it's our teams were very active all over the year. Och det handlar inte bara om transporthjälp med bilar, utan det handlar också om att vi delar ut matpaket och vi hjälper dem att besöka israelisk konsul och vi hjälper till för dem att få fram de dokument som krävs. And in one specific scripture, God speaks about the fact that they will be fished. And so we call our teams fisher teams, or we're doing fishing trips. Och det finns ett bibelställe som talar just om fiskare. Och därför så kallar vi de här teamen för fiskarteam i forna Sovjet. So, for example, last year we visited only in this area, not all over the continent, it's much more, only in this area of former Soviet Union, over 6,700 Olim in their homes, potential Olim. Och då ser ni på det här diagrammet att bara under förra året så besökte våra team mer än 6,700 potentiella Olim, alltså personer som skulle kunna ha rätt att göra aliyah om de vill. And also we participate in aliyah affairs, like bigger, larger events where people can get information about Israel. And at these events, we had over 13,700 Olim coming and receiving information. Och förra året så var vi också med på olika sammanhang med olika evenemang och mässor. Och då var det över 13 700 personer, potentiella Olim, som kom och besökte oss. And even now in this time of crisis and shaking where we are living now, where flights are limited and no regular flights are happening, we see aliyah is still continuing. Och det är fantastiskt att även under de här väldigt speciella omständigheterna med coronapandemin så kommer det ändå människor ifrån forna Sovjet och gör aliyah till Israel. So this photo here was taken only a few days ago where we had a flight from Kiev, and some of the Olim, our drivers had to go 1,000 kilometers to bring them to the airport. Och här ser ni på fotot några som gör aliyah ifrån Kiev i Ukraina. Det är bara några dagar sedan. Och
I några fall så fick våra chaufförer köra 550 mil enkel resa, så blev 100 mil fram och tillbaka för att hämta människor till flygplatsen. So we see God even in these times where it's difficult to leave homes and where everything is a lockdown. God is bringing his people home. Så till och med under de väldigt extraordinära förhållanden som råder idag så ser Gud till att föra hem sitt folk till Israel. Actually he's using this shaking to stir up the Jewish people so they understand. It's like almost a prophetic call from God. Now come home. Så Gud använder skakningen som pågår och liksom på något sätt väcker dem så att de förstår att Gud säger kom hem. So I want to share one or two testimonies like from our work in Central Asia, in countries which are not very easy even to live and to operate. Och jag skulle bara vilja ge ett par vittnesbörd från Centralasien som är ett område där det inte är så lätt att leva men där vi ändå har arbete. So in the middle here you see Vadim, who is our leader in Ukraine, but also he's responsible for all of our work in the Caucasus and Moldova and also Central Asia. And the two ladies, they live in Uzbekistan and in Kazakhstan. Och då ser ni i mitten Vadim som bor i Kiev och har ansvar för Ukraina men också ett överansvar för Centralasien och Kaukasus och Moldavien. Och bredvid honom sitter de som är ledare för Uzbekistan. What did you say? Uzbekistan and Tajikistan? And Kazakhstan. Kazakhstan. Uzbekistan och Kazakhstan. And just only a few days ago, they shared with us a wonderful story about this family with 6 children. Och bara för några dagar sedan så berättade de den här underbara historien om en familj med 6 barn. We had a flight on the 8th of May where 23 olim from Uzbekistan could make Aliyah. Så den 8 maj så var det en flygning ifrån Tashkent till Tel Aviv och då kunde 23 olim från Uzbekistan göra Aliyah. And on the picture you see the family of Basovs, how they looked like 12 years ago. Och här ser ni familjen Basov, hur de såg ut för 12 år sedan. And then they were not very interested in Aliyah and well, they just received some help from us and our team in Uzbekistan stayed in contact with them over all of the period of 12 years. Och på den tiden så var de inte speciellt intresserade av att göra Aliyah. De tog emot en del hjälp som vi gav dem och sen höll vårt team kontakt med dem under åren. Men det var alltså för 12 år sedan som den här bilden är. But over the years, some of their kids made Aliyah and are living in Israel, but only now the parents decided it's time for us to go to Israel. Och under den här långa tiden så har en del av barnen begett sig till Israel och gjort Aliyah själva och bor där. Men det är först nu som föräldrarna har bestämt sig för att nu ska vi också göra det. So you can see them here at Tashkent airport like only 2 weeks ago. And now they are complete in Israel. Och här ser vi en bild när de är på flygplatsen i Tashkent för 2 veckor sedan. Och nu är de på plats själva i Israel. But of course there are others like this lady Marina, a 55-year-old Jewish woman. Och så har vi andra situationer som den här kvinnan Marina som är 55 år gammal. She wanted to make Aliyah and suddenly her health situation was so bad that she could not more travel. Och hon var inställd på att göra Aliyah, men så blev hon plötsligt så dålig och så illa däran att hon inte kunde resa. And she only now can move her right hand anymore. Och just nu så är det enda hon kan göra egentligen det att röra på högra handen. And you know, in this country where she lives, the operation would cost $500, which is
a lot of money, because some of these people, they earn maybe $100 or $200 a month only. Och om hon skulle bli opererad där i sitt hemland så skulle operationen kanske kosta minst $500 och det är en väldigt stor summa pengar för många tjänar inte mer än 100 eller kanske $200 i månaden. So she only had $300 and our team in this country, they prayed for her and people were moved in the prayer group and they raised another $200 to pay for her operation. Och hon hade kunnat liksom skrapa ihop $300 och så bad vi i bönegruppen och berättade om en situation och då rörde Gud i deras hjärtan så att de samlade ihop de $200 som saknades. So you see, many cases it's not just one talk and someone goes to Israel. It needs a long-term investment and in relationship and practical help before people can move to Israel. Och som ni förstår då så handlar det inte bara om att ha ett samtal och så är allting klart, utan det handlar om att investera tid och relationer för att det ska hända så småningom. So I want to, in the last part of this session, share a little bit about what happened in Germany the past some years. Och jag skulle vilja använda den sista stunden av det här första seminariet för att berätta lite grann om vad som har hänt i Tyskland under de senaste åren. So when I came 10 years ago, we almost for certain reasons had to start from the scratch with the ministry. För att när jag kom till Tyskland för ungefär 10 år sedan så var det en sån situation att vi hade mer eller mindre var tvungna att börja från noll, kan man säga. And of course we understood it is great, we raise money to help for the work in Russia and Ukraine and in these countries. That's a very good thing and that's what we want to do, but we also prayed, what can we do in our nation? Och det vi gjorde, som man gör i många länder, det var att vi bad och vi samlade in pengar för att hjälpa judar i Ryssland eller forna Sovjet. Men så började vi också tänka på vad skulle vi kunna göra för judarna i vårt eget land. So we printed a flyer which translated just says free airport transfer. So if you want to go to Israel, we offer you a free airport transfer. Och så tryckte vi upp en sån här flyer eller ett flygblad där vi säger egentligen att vi erbjuder gratis transport till flygplats. And you know, Germany is not as big as Russia, but it's also not a small country. So it was like a step of faith because here we don't have professional drivers or, you know, we just hoped we will always find someone who then brings them to the airport. Och det är ju så här att i Tyskland hade vi inga anställda förare och sådär, utan så det var verkligen ett steg i tro för att verkligen någon var beredd att köra den person som då ville ha transport till sin flygplats. And actually the first small family who called me was this lady Rachel and with her daughter Elisha. Och den första familjen som ringde upp oss, det var den här kvinnan, Rachel och hennes dotter som ville ha hjälp. And I learned that really you always have to expect a miracle if you help Jewish people. Och jag fick lära mig att vi måste vara beredda på att vi behöver mirakel när vi ska hjälpa det judiska folket. Because you know, when they go to Israel, they only get a ticket and they are allowed to bring 70 kilo of luggage, which is normally 3 large suitcases. Och för den tilldelning de har när de gör Aliyah, det är att de får flygbiljetten och så får de ta med sig 3 väskor eller sammanlagt 70 kilo. But when I picked both of them up, they had a lot more. Instead of 6, they had 10 large suitcases and 4 large handbags. Och när jag skulle hämta dem så hade de så mycket bagage. De hade 10 stycken stora resväskor plus 4 rätt så stora handbagage. So when we arrived at the airport, the lady at the counter said, yeah, you only can bring 6 and not 10.
Och då när vi kom fram till disken så sa värdinnan där att ja, men ni har bara lov att ta med 6 resväskor, ni har ju 10 stycken. So I prayed with Rachel in front of the counter and said, look, you are from the children of Israel. Och jag bad tillsammans med Rachel här och alldeles där vid disken och bad till Gud och sa, Herre, här är ju ditt folk, dina barn som är på väg hem. And he brought out your whole nation from Egypt, so he will make it possible now. Lord, we ask you to do a miracle. Och du som förde ditt folk utifrån Egypten, ett helt folk, nu Herre ber vi om din hjälp. But the miracle was that God gave me courage to speak to the lady at the counter. Och det som var miraklet här, det var att Gud gav mig modet att tala med kvinnan som var vid disken där. And I told this lady, look, this young family, they give up everything they have. They start a new life in Israel, and you make problems because of 4 suitcases. Och jag sa till henne så här att den här unga familjen, de lämnar ju allt här i Tyskland för att bege sig till Israel och de börjar starta ett nytt liv. Och så ställer du till problem för 4 resväskor. And she said, yeah, but what can I do? And as we speak, there comes another lady from the office. Och när hon sa, ja men vad kan jag göra? Jag vet inte hur jag ska kunna hjälpa. Och under tiden vi pratade så kom det en annan kvinna från kontoret. And she says, what's going on here? Why do you block everything? Och då frågade hon, vad är det som står på? Varför stoppar ni upp kön här? So I told her, look, this family is a mother and daughter. They make aliyah, and that's all their belongings. And now, because of 4 suitcases, your colleague is making such a trouble. Och då berättade jag att den här unga familjen, de gör aliyah till Israel och de tar med sig allt det de äger och har. Och nu gör din kollega ställer till problem här på grund av dessa 4 extra resväskor. So the lady said, oh, Olim, wonderful, everything's through. And they had to pay not 1 cent extra. Och då sa den här kvinnan som kom från kontoret, Olim, så fantastiskt. Och låt allting passera, de behöver inte betala någonting. So that was my first practical aliyah experience in Germany. Så det här var min första praktiska erfarenhet av aliyah i Tyskland. And then we got more and more requests. Like here you see some colored brothers from my church here where I live. Och så började jag och använde fler och fler människor. Jag ser ni en del färgade bröder från min församling som jag är med i. Because I said we have a Jewish family and they need help in their move. I need 4 helpers. And 12 said, no, we never saw a real Jew. You know, all these are refugees from Africa. And they said, we want to see a real Jew. So we had 12 strong men, and in 2 hours we had everything packed for the family. Och jag berättar att det finns den här familjen som vi ska hjälpa till och vi behöver 4 man för att bära deras grejer. Och då sa de, för att de är allesammans flyktingar från Afrika, vi måste se äkta judar. Och då kom det 12 starka män och allt var klart på 2 timmar. Here, and they were so excited to help Jewish people. It was like a fulfillment of a dream. Och de tyckte det var så spännande att liksom se detta hända inför sina ögon. Det var som en dröm som blev verklighet för dem. I mean, I think you recognize the Jewish guy with the head. For them, he was almost like Jesus, because can I touch you? We never have seen a real Jew. And, you know, for them it was so great. Och den här judiska mannen, som när de fick syn på honom, de nästan ville vidröra honom, för de tyckte han var nästan som Jesus. Och tyckte det var väldigt speciellt att vara med och hjälpa. And his name was Moses, so it was even bigger, you know. Och han heter dessutom Mose, så det var ju vart ju gjorde det ännu bättre. And this Moses, he never saw African Christian believers. Och Mose å sin sida, han hade aldrig sett afrikanska kristna troende människor. So we had many hundreds we could help the past years in a practical way from Germany.
Och så har det fortsatt och vi har kunnat hjälpa hundratals människor av judisk börd på ett praktiskt sätt när de gör aliyah från Tyskland. I think at the moment it's between 30 and 40% of the Olim from Germany do it with the help of Ebenezer. Och jag tror att det för närvarande är ungefär någonstans 30-40% av alla de som gör aliyah från Tyskland som får hjälp av Ebenezer. And for example, here we see some Holocaust survivors. And we had a lady there from our team for 5 months. She was helping them to prepare their aliyah. Och här har vi 2 överlevande från förintelsen. Och här har vi en volontär som besökte dem under flera månader och hjälpte dem inför deras aliyah. And we do a stand at the airport and give them food and drinks when they arrive after some hours of transport. And you know, we just give them a nice goodbye from Germany. Och så vill vi på något sätt göra det fint när de ska lämna Tyskland. Så att då ställer vi fram ett bord här med förfriskningar och hälsar dem välkomna till flygplatsen. För de kanske varit på väg på flera timmar och kört för att komma på plats här. And God opens the doors that now in 3 years we could even have meetings in synagogues, one time in Frankfurt and 2 times in Berlin as the evening before the aliyah flight. Och Gud öppnar verkligen dörrar, för nu har vi kunnat vid flera tillfällen, en gång i Frankfurt och 2 gånger i Berlin, kunnat ha den här avslutande samlingen kvällen innan de åker iväg i synagogor. And last year we even had the rabbi from Berlin speaking to the group. Och förra gången i september då 19 så var till och med rabbinen från synagogan där och talade till gruppen. Here you see a group which was last year in September, for example. Och här har vi gruppen som gjorde aliyah i september förra året. And to finish with, there's not more time to go into details. 3 years ago, we could open the worldwide first joint, how you say, it's more than an office, like we call it Israel Program Center with a Jewish agency. Och för några år sedan så fick vi förmånen att öppna ett sånt här ett gemensamt center som heter IPC, Israel Program Center i Berlin. Och det gör vi alltså tillsammans med Jewish Agency och i samarbete med Ebenezer. Och det är det första kontoret av det slaget i världen. I mean, you must imagine Christians, Bible believers, sit together with representatives of the state of Israel, helping Jews to come to Israel. And this in Germany, where not so long ago it was decided to kill all Jews. That is a miracle. Och kan ni tänka er då att i det här sammanhanget så sitter officiella representanter för Israel tillsammans med bibeltroende, pånyttfödda kristna och hjälper tillsammans judar att göra aliyah. Och det sker till och med i Tyskland som har en sån mörk historia när det gäller det judiska folket. And this center developed in a place where now Jewish people from all over Europe come to be prepared to come to Israel, like this family here from Bulgaria. Och det här centret, det är inte bara för Tyskland utan det fungerar som ett center där judar från många europeiska länder kommer för att förberedas inför sin aliyah. Especially a lot of young people come and they prepare to finish the school in Israel, and we do tests there with them. Och det här gäller speciellt unga människor som gör sina prov här på centret i Berlin för att kunna studera i Israel. Let me finish this session with a verse from Isaiah 43, as that we understand this whole ministry is not to glorify a person or a Christian organization. It is all for God's glory. Och jag skulle vilja avsluta den här första sessionen, det här första seminariet med ett bibelord från Jesaja 43. Som verkligen tydligt talar att vi gör inte det här för att människor ska liksom bli berömda eller upphöjda.
utan det är för att Gud ska få äran. So God created Israel for his glory, and that's what we want to do. We want to give all glory to God. Så Israel skapades för att ge Gud äran, och det vill vi också göra. Vi vill med det vi gör vill vi också ära Gud. So thank you very much for listening, for joining. Thank you for your prayers for Israel, and shalom, and may God bless you. Och tack allesammans för att ni har varit med och lyssnat och för att ni är med och ber. Shalom säger vi, och må Gud välsigna dig. So Philip, I give it back to you. I have this screen again. Okay, can we get that last screen? Yes. Yeah. Då skulle jag bara vilja, innan vi avslutar det här första seminariet, bara påminna om att det är möjligt för er som vill och känner er manade att ge en gåva till församlingen Agape, och en del av den gåvan kommer att användas till att förse nyanlända judar i Israel, de som nyligen har kommit och sitter i karantän, med mat eller matcheckar. Och det finns också överlevande för förintelsen som har det väldigt knapert, och därför så är det en välsignelse att kunna hjälpa människor på det sättet. Gud välsigne dig. Så kommer vi tillbaka. Nu lämnar jag över till Carolina här, så får du säga vad som gäller framöver här då. Ja, vi kommer stänga ner den här filmen nu, och sen om en halvtimme ungefär så kommer en ny film upp, så ni behöver uppdatera webbsidan och er YouTube-sida, så kan ni vara med på nästa seminarium också. Så gå och gör det ni behöver på en halvtimme, så ses vi snart igen.